455 surfer. Att hyra en cykel på ön Ven i 3 timmar kostar 85, så har vi 3 timmar, 85 kronor. Att hyra cykel 6 timmar skulle kosta 130 kronor. Är kostnaden proportionell mot antalet timmar? Motivera ditt svar. Ordet proportionell betyder att jag skulle betala lika mycket varje timme. Men ni har sett här att om det ska vara 6 timmar, 6 timmar ska vara 170, men det blev 130 istället. Det är lite lättare att se när man tittar på vad heter den? Graf då, här. Som ni ser nu, så har jag här min graf här. Om jag trycker den, så den är där. 3 timmar för 85 kronor och sen 6 timmar på 130 kronor. Nu ska göra ett linje på den. Den går inte, det betyder att den går inte igenom origo. Det är den som är proportionell. Det skulle gå igenom origo. Det är svaret här i den här 1455 nu då, är inte proportionellt. Därför den går inte igenom origo. Det är lättare att se på det här sättet. Men det kan det också att om det är 3 timmar är 85. Jag kan inte ha min penna just nu. Det måste vara 6 timmar. Det ska vara dubbelt så mycket också. Om det är proportionellt. Men det är inte det. Som vi har sett i grafen där, eller diagrammet. Så det är inte proportionellt.